Yes, så det er, ja. Lite øyeblikk bare. Jag börjar. Ja. Ja. Okej. Hej allesammans och välkomna. Hej Kjetil som möjliggör det här via MIF, Sverige, Norge och jag ser Rika från Danmark också. Hej hej. Idag så handlar det här seminariet om de här terror... Nej, förlåt mig. De humanitära hjälporganisationerna som blev terrorklassade av Israel med buller och bång, får man väl säga, i västvärlden och i Sverige också. Och då kan man ju undra sig, varför klassar Israel 6 stycken humanitära palestinska hjälporganisationer? Varför blir de terrorklassade? Vilka är aktörerna och vem är det som stödjer dem? Och sen sist men inte minst, vad är kopplingen då till de nordiska länderna? Så då ska vi se om hur jag... Ja, nu ska jag försöka... Nu gick inte det, Kjetil. Jag måste... Nu kan inte jag få fram min nästa bild här. Varför inte då? Nej. Där har vi det. Jaha, okej. Då blir det... Nej, så det blir inte alls på det sättet. Vi gör så här. Previous. Där har vi då en bild på de här och jag har klistrat och klippt lite ifrån sociala medier. Och då finns det Student Support Israel, finns en organisation som heter, och de hade lagt upp den här bilden. Palestinian Civil Rights Organizations and their ties to terrorism. Så då ser ni att där har vi 2 stycken som skakar hand med varandra, men det är egentligen då 2 pistoler. Och orsaken till att terrorklassningen skedde, det var för att samtliga de här 6 organisationerna har alltså länk till PFLP, den palestinska Palestinian Liberation Palestinian, nej men gud, nu kommer jag inte ihåg. Popular Front for the Liberation of Palestine, så blir jag. Och det är en organisation, en terrorklassad organisation. Den skapades eller bildades 1967 som ni ser av en framförallt en person som heter George Habash. Och honom har vi här uppe. 1967 var det ju lite andra tider här i Israel och det var, den skapades efter 6-dagarskriget. Araberna hade förlorat stort i ett krig mot Israel och man insåg att ja, det räcker inte med stora krig. Vi vann inte det här kriget utan vi fixar lite mer organisationer som kan terrorisera sönder Israel och judarna. Och då fick de bland annat stöd naturligtvis av dåvarande presidenten i Egypten, Gamal Abdel Nasser, som såg sig själv som den stora arabiska ledaren i någon form av socialistiskt arab, pan-arabiskt land där Egypten då skulle vara det största landet. Den här organisationen var, är marxist-leninistisk och den är inte så ödmjuk i sitt förhållande till hur de ska ta makten. De ska alltså bygga någon form av världsarbetarklassparti och det ska man göra genom, så då har vi 6 stycken punkter på deras förklaring och då säger de att revolutionärt krig ska vara alla folkets krig. Och gerillakrig, det ska alltså pressa fram en fredlig lösning. Och de tror fortfarande på det här. Man kanske kan ha lite förståelse att det var på 60-talet och många trodde på det här. Men det har nu gått 50 år sedan och de tror fortfarande på det här.
Och så nummer tre, det ska inte vara några revolutionära krig utan en revolutionär teori. Och de har det absolut. De ska, the war of liberation is a class war guided by revolutionary ideology. Så de ska alltså frigöra samtliga genom den här revolutionära ideologin som de står för. Och då får man säga palestinsk revolutionär ideologi också. Och det står i femman här att vårt arbete det är ju att kämpa för Palestina. Och revolutionen den ska alltså ske även i Jordanien, alltså på andra sidan floden. De brukar ju skandera högt och vitt och brett att från havet till floden ska Palestina bli fritt. From the river to the sea, och då menar man alltså hela Israel. Och den här terrorklassade organisationen som är terrorklassad som ni ser längst ner här, både av EU, USA och andra länder. De stod alltså för väldigt mycket attacker under 60- och 70-talet. Det var de som det var mest de som kapade plan, alltså flygplan. Det var ju mycket såna här flygplanskapningar på den tiden. De sköt Rehavam Ze'evi som var Israels turistminister. De sköt alltså en minister i vår regering. De har stått för massor med olika bombattacker med människor mördade och dödade. Och det skedde här framförallt som ni ser under den andra intifadan, alltså i början på 2000-talet. Den som började år 2000 höll på till 2005. Och de dödade det allra sista nu. Ett mord som de gladligen tog på sig och hyllade varandra att de var hjältemodiga. Det var när de sprängde Rina Schneib som var 17 år. De sprängde, alltså de hade placerat ut en bomb vid en sån här liten pool ute i naturen, en källa. Och då kommer Rina med sin pappa och sin bror och ska bada där och då sprängde de det. Så hon dog av den attacken. Och det här är då alltså sånt som de klassar. Det är det här man ska kämpa för, frihet i Palestina. De här sex organisationerna, de blev ju nu terrorklassade i oktober. Men redan i maj gick israeliska utrikesministeriet ut med följande proklamering. Och det var att man har den här organisationen Health Committee. Och nu ska vi se om jag har en bild här på dem. Nej, det hade jag inte. Men Health Committee, det är alltså den sjunde. Det var en organisation som terrorklassades innan nu i våras, och det var den. Och orsaken var då att man är som någon form av sköld eller skynke för PFLP. Och PFLP, ibland då så är de direkt ansvariga för att en organisation är terrorklassad eller att en organisation finns, eller så är de med och stödjer bakom kulisserna så att säga. Och hur gör de då för att få pengar när Sverige eller Norge eller Danmark skickar pengar till de här organisationerna? Jo, då ser det här. Då har man, nu ska man bygga ett projekt, nu ska vi öppna ett center för behövande, ja det här var ju Health Committee, så det kan vara sjuka kvinnor till exempel. Och sen så ber man om pengar till det här projektet och så blåser man naturligtvis upp då behovet av pengar. Så att om projektet kanske kostar $1 million så ber man om $5 million och naturligtvis så får man då de här pengarna. Sen finns det liksom ingen som håller koll på, blev det ett projekt? Byggde man det där sjukhuset? Var det några kvinnor som fick hjälp? Så fort pengarna försvinner, så fort Norge, Sverige, Danmark och alla andra länder skickar iväg pengarna, då är det ingen som kollar upp. Det finns alltså ingen kontroll. Så ni kan ju tänka er alla de här kontanterna, för det blir i kontanter när det väl kommer hit, som bara försvinner ut och aldrig behöver redovisas. Så det här har ju då varit de sista 20 åren ungefär en helt fantastisk källa till inkomster. Så redan i maj terrorklassades en organisation. Det blev inte så mycket hoa av det, för att jag kommer faktiskt inte ens ihåg att det var någon som skrev om det i Sverige.
Och den här organisationen då, Health Work Committee, HWC, den fick, jag hoppas den fick, ja det måste ju vara eftersom den är terrorklassad idag, den fick alltså 1,2 miljoner dollar ifrån Sida bara år 2018. Och mellan 2017 och 2020, så det går ju in i varandra, så fick de alltså, då hade de ett, här ser vi, projekt. Så hade man ett projekt och det krävde då 3,7 miljoner dollar. Ingen redovisning, ingenting. Men i år, alltså ett år efter att de här pengarna har trillat ner eller använts, så terrorklassar man den här organisationen. Dessutom så fick de, nu är det i svenska kronor, 2,1 miljoner svenska kronor mellan 2015 och 2017 ifrån en organisation som heter Individuell Människohjälp, IM. Och även här då var det någon form av projekt, och det står här i parentes, see indirect funding. Det är ju så här att i det här fallet så var det pengar som gick direkt ifrån Sverige, från Sida, direkt till Health Work Committees. Men många gånger så är det ju så att Sida får hand om en massa pengar och sen delas det ut så att pengarna kommer liksom via en tredje person. Och då är det inte lika lätt att spåra dem heller. Nu de här sex organisationerna, det här är taget från israeliska IDF, alltså Israeli Defense Force, vår försvarsmakt. Och de la ut dem. Och då tar vi dem för alla de här organisationerna har alltså samröre med Sverige. Så El-Haq. Ja, El-Haq är alltså en av de här organisationerna, och Shwan Jabarin, han är medlem, alltså en styrande medlem i den här organisationen. Han arbetar direkt för PFLP. Så att det är inte det att det är någon tvekan om att det finns en länk här. Länken är bevisad, och det är så att israeliska polisen, underrättelsetjänsten och jag tror även armén har alltså samarbetat för att få fram de här uppgifterna. Och då ska vi ha klart för oss att det här är bara sex organisationer. Det finns närmare 200 organisationer liknande i Israel. Och det skulle inte förvåna mig för fem öre om merparten av dem också har länkar till terrorism. Bissam Center är en annan organisation, och där har vi Ataraf Rimoy som arresterades för... Han var ansvarig alltså för att döda Rina Schreib. Och det var mordet på henne, kan man säga, som då skedde, var det 2019? Det var mordet på henne som gjorde att man började undersöka de här personerna som fanns i PFLP. De visste man vilka de var här i Israel. Och sen så såg man då att de här sitter ju med i styrelsen på Union for Palestine Women Committee, El-Haq, Bissan och sen så vidare. Och så att det var det här mordet som gjorde att att man började undersöka länken här då i Israel. Så Union of Palestinian Women's Committee låter jättebra. Vilken härlig idé. Vilken bra organisation. För att de palestinska kvinnorna, de behöver säkerligen jättemycket hjälp. Det är inte det att det är jämlikhet som gäller i de palestinska områdena, vare sig på Gaza eller på Judén och Samarien. Union of Agricultural Work Committee. Så nu förut var det då en hälsoorganisation, och här är det då en jordbruksorganisation. Vad låter bättre? Nu ska vi plantera träd, bruka jorden. Det är klart vi behöver pengar för det. Och sen så sitter de då. Det står här alltså att de har alltså riktigt stora medlemmar i sin organisation som sitter med i PFLP. Adamer är en annan organisation som dyker upp jämt och ständigt när man tittar på Sverige, Palestina och länkarna där. Även där fanns det då direktlänkar till PFLP. Och den sist och inte minst, Defense for Children Palestine. Vem vill inte skicka pengar till de stackars barnen i Palestina? Självklart så är det här en organisation som får
massor med pengar. Och sen går de till terror och PFLP. Så har vi då El Haq, vi går igenom lite snabbt här. Jag har 10 minuter på mig. Det är alltså Jabarin El Haq, det var han som vi pratade om som då var med i PFLP. Och han är alltså den som rekryterar medlemmar, nya medlemmar för att utföra terror och så vidare mot Israel och mot judar. Jag delar gärna med mig av de här presentationerna som jag har, men då får ni kontakta mig via MIF och det gör ni på MIFs hemsida sen. Där finns även mina kontakter. Det finns en e-mailadress där som ni kan skriva till. Defense for Children Palestine, DCIP, en ganska lång sak, men så där har vi. Alla de här då, promoting and protecting the rights of Palestinian children. Återigen, det låter väldigt bra. Men George Abu Solaf och Khaled Hosama, de är alltså medlemmar i PFLP. Och den här organisationen är helt och hållet kontrollerad av PFLP. Och indirekt, det pratade om förut då, förut var det så direkta pengar, nu är det indirekta stöd som man skickar. Och då är det så här att Sverige har lagt undan för 2020 till 2024 $8 miljoner för någonting som heter NDCs Human Rights Program. Okej? Okay? Och det här stöds, det är alltså via SIDA och de här organisationerna, det är ju indirekt så att det hamnar hos dem och sen så går det vidare och försvinner och då är det lite svårare att spåra dem så att säga. El Haq, Badil är också en sån här organisation som nu Svenska kyrkan förresten alldeles nyss gick ut och deklamerade att de skulle då undersöka Israel och de alltså refererar till en del av de här organisationerna som vi kommer, som jag pratar om idag. Så det här är indirekta pengar som går till de här fruktansvärda organisationerna, de som jag nämnde innan. Sen har vi Bissan Center och det är också då den PFLP-agent Atraf Rehoumi och det var då han som dödade Rina Schreib. Alltså han mördade henne. Det var han som orkestrerade det här mordet som sprängde henne i luften. Och han sitter då och leder den här organisationen som heter Bissan Center som ska vara research and development. Det är helt otroligt. Och det är ingen som bryr sig om. Eller jag tror det är så här att man är alldeles för lat i Sverige och många andra länder. Man vill gärna hjälpa dem som man tror är i behov. Men sen vågar man inte riktigt ta reda på vad det handlar om. Antingen är det eller så är man helt enkelt för lat. Union of Palestinian Women's Committee. Och då vill jag att ni ska titta på den här märket som de har. Och då ser ni att där har vi Israel jämte. Och det där Israel, det är ju då det de kallar för Palestina. Israel finns ju inte med på den här. Den finns inte med på den här flaggan överhuvudtaget och nu tänkte jag visa er då i samtliga organisationer som har en karta med där de visar upp sitt så kallade Palestina. Nu ska vi se om ni ser det. Så ser det ut så där. Hela Israel, inkluderat Gaza, inkluderat Judeen och Samarien, är alltså visionen för framtidens Palestina. Det finns inget Israel och det finns inga judar. Så, och det är inte heller någonting som man, jag menar, om man som en person som ger pengar till såna här saker, undrar man inte vad det där är för någonting då? Det är ju i ansiktet hela tiden, varenda papperslapp man får ifrån dem, varenda e-mail man får ifrån dem. Det är för mig helt obegripligt. Union of Agriculture Worker, det är alltså den här jordbrukskommittén som är den, det var nog den, nej, Adamer är den sista här. Och då står det här, Adamer är en PFLP-institution som
ser till att det är den så kallade martyrfonden. Det är alltså de fängslade terrorister, de fängslade mördarna, sådana som går ut och mördar judar eller deras överlevande familjer. Senast var det nu då en attack i Jerusalem. En man som beväpnar sig med en k-pist som via Hamas, förvisso då inte PFLP, började skjuta in i Jerusalem. Han dödade en 24 eller 27-årig israelisk man och han skadade flera stycken. Och det är de då som, nu kommer det hans familj, den här mördaren, han blev skjuten av israeliska säkerhetsstyrkor. Hans familj kommer nu att få pengar i det oändliga för all framtid därför att han dog som martyr och i och med att han bodde i östra Jerusalem, alltså han bodde i det som är Israel, då får de lite mer pengar. Då det finns en skala på det här med hur mycket terrorister får. Det är alltså den enda, jag vill inte säga land om Palestina för det är inte ett land, men den enda autonoma organisationen som har en löneskala för terrorister som de inte ens skäms för utan de är ju ute och visar upp den. Här har vi då några av de här länkarna. Så här ser PFLPs logga ut och då har vi återigen då hela Israel och alla de här Adamer, El-Hak, DCIP, Adamer igen och så vidare. De här är alltså länkade direkt till PFLP. Och Sveriges fredsarbete då i konflikten mellan Israel och Palestina. Det är inte så här då att Sverige har bara gett pengar till de här sex organisationerna. Och det gjorde de ju innan de var terrorklassade. Utan Sverige håller ju på hela tiden. Sverige skickar massor med pengar hit ner. Och om vi tittar här uppe så ser vi Sida, Utrikesministeriet, ambassaden i Tel Aviv och Svenska kyrkan samt Diakonia. Det är ju sådana som delar ut pengar via fonder som, till olika projekt, till olika saker till palestinierna, alltså inte till israeler, till palestinierna. Och år 2020, alltså förra året när det var coronaår, så betalades det ut ifrån Sverige cirka 20 miljoner dollar till olika sådana här icke-statliga organisationer som pysslar med den här konflikten. Och när jag säger pysslar med, då är de alltså aktiva anti-Israel i den här konflikten. Ja, det är pengarna, ni ser ju, det är olika siffror som rullar fram här. Vi har inte så jättemycket tid kvar, men Svenska kyrkan. Förra veckan så beslöt ju då Svenska kyrkan att undersöka om Israel praktiserar apartheid. För det första så kan jag inte förstå vad har Svenska kyrkan med Israels inrikespolitik att göra. För det andra så att överhuvudtaget anklaga Israel för apartheid är antisemitiskt. Och jag bryr mig inte om vad Antje Jackelin och alla andra säger. Det är helt enkelt antisemitiskt och de är ju helt besatta av Israel. Och för ett par år sedan, jag tror det är 2-3 år sedan, publicerades den här bilden, ja 2018 står jag här, Omvärlden, alltså en tidning som Sida, alltså svenska staten, inte kyrkan, svenska staten publicerar. Och så här ser det ut. Det där skulle kunna vara en bild från Sion Vises protokoll om den judiska konspirationen. Det är ju spindeln med spindelnät. Det är exakt samma sak. Och sen slänger de upp den här publikationen på 20 stycken artiklar i den här andan. Helt fruktansvärt. Och det de gör då, mycket av den här informationen som jag ger idag, den tar jag just från en organisation som heter NGO Monitor. Och de startade för 15 år sedan, tror jag, för att hålla koll på just alla icke-statliga organisationer som man upptäckte då sprider på den här konflikten. Och här har vi de exakta summorna. Det här är en lång lista
Men, och jag tänker inte gå igenom alltihopa, men alltså det är svenska pengar som går direkt in till olika NGOs, alltså såna här icke-statliga organisationer som arbetar i den här konflikten. Och när jag säger arbetar, då gör man den alltså värre. Och då har vi Oxfam som förresten publicerade Sion Vises protokoll här om året. Något de senare bad om ursäkt för, men dock. Så Oxfam ska vara med här nere och hålla på med konflikten och producerar samtidigt, eller publicerar heter det, Sion Vises protokoll, den mest antisemitiska bok som någonsin skrivits och som pusslades ihop av ryska underrättelsetjänsten under tsarens tid i slutet av 1800-talet. Norwegian Refugee Council, det är en ganska, ja, de har, oj, nu blev det fel. De har stort samråde här nere och det handlar om ganska mycket pengar, det ser ni ju själva här. Och då vill jag att ni lägger märke till att alla summor som ni ser, det är alltså amerikanska dollar. Kvinna till kvinna, det låter ju helt fantastiskt. Diakonia, det vet vi vad de skickar pengar till, de skiljer inte med det längre. Men Islamic Relief Sweden, Echo Peace Middle East, jag menar, namnen här, det är ju jättefina namn. Och sen har vi Olof Palme och vi har även Folke Bernadotte Akademin. UNRWA naturligtvis, UNRWA är ju en egen föreläsning på 10 avsnitt. Och Swedish Mission Council, det finns alltså massa organisationer, det handlar om väldigt, väldigt mycket pengar som ni ser här. Det som jag skulle vilja avsluta med strax, det här är nog näst sista saken, det är följande. För det är det här pengarna går till och det är det här som möjliggör att en vanlig familjefar i 40-årsåldern, som är lärare, han jobbade som lärare i förra veckan, beväpnas av en k-pist och skjuter ihjäl civila människor inne i Gamla stan i Jerusalem, bara för att de är judar. Han kunde lika väl haft en nazibindel på sig, en svastika kors. Och det blir till för att, till exempel, nu är det här förvisso Hamas, men det spelar ingen roll. Hamas på Gaza, de driver sommarläger varje år. Och då får barnen där bara pojkar. Som ni ser, det finns läger för flickor också, men de är ju då separerade och delade naturligtvis. De får lära sig att kidnappa israeliska soldater, närkamp, vapenhantering. Vi pratar om barn som är 8, 9, 10, 11, 12 år. Automatvapen, granatkastare, krypa under taggtråd och i tunnlar, hoppa över eld, hantera sprängämnen, skjuta i bebyggda områden, det är ju sån här närstrid. Och sen blir de ju jätteindoktrinerade ifrån dagisåldern, alltså när de är typ 3, att dö som martyrer. Och ingen palestinier vet att Israel existerar, för det finns inte på kartan. Man säger inte Israel, man kallar det för den sionistiska entiteten. Och det här driver då UNRWA i sina skolor. UNRWA-anställda som Sverige skickar massor med pengar till. Och ja, döden är det ultimata liksom. Och sen så intervjuar man då föräldrar efter att barnen har blivit dödade när de skulle gå ut och döda någon. Och så säger de, åh, jag är så glad och stolt över att min son nu är martyr och han ska få gifta sig med de 72 oskulderna och så vidare och så vidare. Och likadant med flickorna, de får inte gifta sig med 72 oskulder, men de får bli en av de 72 oskulderna som då ska tillfredsställa någon martyr. Samtidigt som Hamas gick ut och visade det här lägret, så fick jag, där jag bor i Jordandalen, då kom den här och då står det på hebreiska. Men där står det så här, vi bor ju strax söder om Genesarets sjö, då får barnen lära sig, det här är ett sommarläger, använda segel och paddla i olika typer av båtar, lära sig knutar, bygga en flotte av uppplockade flaskor, alltså hålla rent i naturen. Jag ska bara flytta på den. Vad man kan göra med uppplockade flaskor och plastpåsar, hur man renar avloppsvatten, hur man sparar vatten i jordbruket. Att laga hälsosam kost från det som växer i naturen, camping och sova utomhus och matlagning ute i fält. Det är det de judiska barnen gör. Och det är det andra de palestinska barnen gör.
Och barn är ju barn. De palestinska barnen har ju inte valt att bli födda i Palestina, utan de har haft olyckan att bli födda där. Men Sverige hjälper ju till att förlänga den här olyckan. Sverige, Danmark och Norge genom att ge pengar till det de gör då. Och nu är det den sista, sen ska vi ta frågor. Hur, och då är, de här är tagna då från NGO Monitor som ni ser, och då säger de hur fungerar terrorindustrin i Gaza. Men det här kan lika väl vara i Judén och Samarien under palestinska myndigheten. Jo, då ger man alltså pengar, det kommer ifrån Europa, framförallt ifrån EU. Och man skickar dem till Gaza, men sen försvinner de i Hamas fickor, och de köper då vapen, bygger tunnlar och så vidare och etc. Och till slut då så anfaller de Israel med hjälp av de här pengarna. Det här skulle kunna förhindras, och det är ju samma med de här organisationerna som vi har pratat om idag. Genom att man, när man skickar pengar, så har man någon form av koll över vart de går. Man har alltså någon som överser vart pengarna går, till vilka projekt det går. Och sen så skrivs det rapporter, och det ska vara öppet. Det ska alltså vara insyn i vart pengarna går. Och sen så ska det här, efter att rapporterna skrivs, så ska det då skickas till Knesset. Och det är inte det att Knesset säger att nej, vi kommer inte godkänna det här. Det är klart de vill. Palestinierna är våra grannar oavsett vad vi tycker om det. Och att de har det lite bättre och mår bättre, det är ju bra för oss också. Så det där med att Israel inte vill samarbeta med palestinierna, det är faktiskt, det finns en del. De flesta vill det naturligtvis för sin egen skull, och nu var det nog sista. Det var den sista där